Och det börjar ju såklart gå NHL-rykten på Sylvegård här. Hur tror du att den chansen är, Tellan? Ja, men fortsätter han att spela så här med sin fart och sin grit som de ser där borta som han har, så finns det ju lag som är lite i ombyggnadsfasen som behöver färdiga spelare. Mm. Typ San Jose, kanske Anaheim eller någon sån här lag. Så att jag tror absolut att det finns en chans att han kan signa där borta. Så får vi se om han klarar av att spela på liten rink. Det är en ganska stor skillnad. Du behöver vara väldigt skicklig teknisk och hela den här biten. Men han har i alla fall en chans med sin målspets att kunna göra mål där borta också. Men känns det inte lite grann som att han har den spelstilen för att platsa där borta? Tittar du på han objektivt, ja, så det ser ju ut som en sån spelare. Mm. Jag tycker verkligen det. Jag får känslan av att han är ganska orädd. Så det känns som att får han minsta lilla chans att åka, så kommer han göra det.